Ikväll står vi på plats på Clarion Hotel Amaranten i Stockholm och Petter Stordalen ska återigen inviga ett av sina hotell. Och ikväll är det ny invigning. Stordalen slår upp portarna för ytterligare hotell. Vet du hur många han har? Ingen aning, men när han bjuder till fest då är det fest, så det är ju fantastiskt härligt. Då kommer man. Ja, man kommer och man bor på hotellen. Jag älskar ju hans hotell, så jag är faktiskt stort fan. Vad tror du om kvällen? Jag tror det kommer bli jättetrevligt. Det är bara folk tar på sig smoking så blir det ju mycket roligare och festligare. Och det ser härligt ut och jag har skymtat både champagne och mat på avstånd. Det står också mycket lovande ut. Det finns ostron, Edvard. Finns det ostron? Ja, men en sån sak. Då lär vi bli lyckliga. Vad tror ni om kvällen? Det kommer bli en höjda kväll. Häftigt. Det börjar bra. Eftersom det är Petter Stordalen som är värd, så kan det inte bli annat än en bra fest. Man har höga förväntningar. Han är ju duktig på att leverera. Nu har vi fått oss en gurkdrink här. Först dricker man. Och sen likt en tequila tar man gurkan. Fantastiskt. Petter Stordalen är känd för att göra spektakulära entréer. Vad tror du han gör? Hur tror han gör sin entré ikväll? Oj, det har jag ingen aning. Inte ur en tårta skulle jag säga. Men kanske flyger ur en champagneflaska. Han gör ju alltid spektakulära entréer. Vad tror du han gör idag? Ja, jag tittade på takhöjden här om det skulle vara att han kom ner från någonting. Men jag vet inte. Det kanske är någon sån här vad heter de här som man flyger med själv då? Men, som Michael Jackson och James Bond gjorde. Exakt. James Bond gjorde det väl på film, men Michael Jackson gjorde det väl på någon konsert. Är det en sån här rymdgrej? Ja, jag skulle kunna tänka mig att det blir någonting sånt kanske. Jag har inte en aning. Jag har aldrig träffat Karn, så jag kan inte ut honom, men jag känner ju till honom. Han är ju känd även för sina entréer. Ja. Ute på Arlanda så landar han ju med helikopter på taket och firar sig ner i Malmö, kör han vattenskoter. Vad tror du han gör ikväll? Och på Hotell Post i Göteborg så kom han i någon sån här rymdfarkost. En diskokula var det, va? Ja, just det. Ja. Och det är för coolt. Ja. Nej, men så nu, det jag faktiskt diskuterar det. Jag har funderat hela dagen på hur kommer Petter Stordalen göra entré? Ja. Och vad tror du? Ja, alltså han måste ju överträffa sig själv. Så vad finns det? Alltså ett flygande tefat får det bli. För det är ju nästan likt den här diskokulan. Det vore fan mäktigt om man kom in på ett flygande tefat. Ja. Hur kändes det där? Jag var lite nervös för jag gick på, för det är en gammal motorcykel, så jag måste ha mycket gas, så den hoppade lite i starten, och när jag kom ut där så såg jag bara rök, för jag hade fått den ene. Jag såg ingenting. Men det må ju inte stoppa då, du må ju bara ge gas. Var det adrenalinpump? Det är det alltid. Men detta var lite annorlunda, för jag visste att risken var begränsad, den kanten är bara. Det är mer adrenalin när du löper ner en fasade eller står på en jetski. Ja, du har ju fan känd för dina entréer alltså. Det är magiskt. Ja, du må göra något. Jag vill ju göra något för att de som är där ska känna att de får en liten upplevelse. Jag kan inte bara komma in och stå där och klippa en röd snor och hålla en vanlig tal. Jag måste komma in och leverera det jag menar från hjärtat mitt. Vad blir det nästa gång? Inviger du nästa hotell? Näste, det stora näste, det är Brunkebergtorg, ja. At Six och Hobo. Och jag lovar dig, den öppningen har Sverige aldrig sett. Får jag bara avsluta med en grej? Jag älskar fan dig, Petter Stordalen. Du är så jävla mäktig! Tack ska du ha! Avslutning!